lite full. Kolla samman handlar om en familj i Ystad. Det är två systrar och deras pappa. Jag skulle vilja säga några ord. Pappa, du har precis hållit tal. Pappan drabbas av en sjukdom. Kenneth! Sammantaget så tyder det mesta på att du har Alzheimers sjukdom. Jag spelar Kenneth och Kenneth är bilmekaniker. Han har en egen bilverkstad. Det handlar ju också mycket om att gestalta en förnekelse och en förtvivlan, en sorg. Det är sådana saker. Kan det bara brinna från ingenstans? Och sen så åker vi rätt in i deras universum och deras liv. Kuken! Vad är du med honom? Han är lite het då. Vem? Neurologen. Jag spelar Lina och hon är undersköterska. Jobbar på akuten. Ensamstående mamma till två tonåringar. Är en kvinna med liksom nära till sina känslor. Väldigt obrydd om vad andra tycker om henne på ett jätteskönt sätt. Men när jag ändå är här så kan jag ju ta och kolla på din bil som du tjatar om hela tiden. Ja! Jag tycker bara det är trevligt när det är lite fint liksom. Jag heter Petra och Petra jobbar i storkök. Har två barn och sin man Dejan. De är väldigt olika, men det finns en stark kärlek. Det finns liksom inga frågetecken i att den här relationen är oerhört viktig för dem båda. Varför är du så sur? Varför ska du alltid säga det värsta i allting? Det har funnits många utmaningar, men väldigt roliga. Till exempel när man ska försöka föreställa en trovärdig bilmekaniker. Men hunden Heaven var fantastisk att ha att göra med och spela med. Var alltid med på och liksom fick han ett sceneri så jag måste kolla detta om det är en Heaven, en han eller en hon. Om det finns en premiss så är det att livet är kortare än man tror. Och att man inte kan välja sin familj. Sen tycker jag också att i Maria Bloms regi så har det här blivit en väldigt rolig och kärleksfull och varm humanistisk historia. Hej kungarna, Lasse då? Vilka ungar? Det låter ju som en... Ja, men det, jag tror det var en herre.